välkommen till en ny vlogg. Vad ska jag göra den här vloggen? Jo, jag vet inte. Jag tänkte bara göra så här en helt en vlogg helt enkelt. Bara en chill vlogg. När jag är hemma. Ensam hemma. Då får ni se lite vad jag gör. Så idag tänkte jag spela in en del YouTube-videos tror jag. Jag försökte spela in en precis här innan. Men alltså, när jag redigerade den så märkte jag att jag hade typ ingen energi alls, så den blev jättetråkig. Men problemet är att när jag har för mycket energi i mina videos, då skriker jag skitmycket. Och då gör det ont i öronen, även fast man sänker volymen. Men vi får se lite med hur det blir med det där. Men skitsamma. Så det första jag ska göra nu, det är nog typ, jag har så här redan gjort mig i ordning helt enkelt. Det har jag gjort. Fast något jag inte har gjort, det är att fixa håret. Filmar jag nu? Ja, jag gör det va? Hoppas det. Sådär. Fixat och klart, fint och klart. Nu blir det studsmatta. Vi ska på studsmatta. Så ses vi sen. Vet ni vad som suger? Jag hickar. Jag vill ha en ny vloggkamera, för som ni hör så låter ljudet jättejobbigt. Den bara... Så jag vill verkligen ha en ny vloggkamera. Inte riktigt, jag ska försöka hitta något sätt som jag kan tjäna lite mer pengar på. Så jag ska, tror jag ska sälja de här Skylanders-spelet. Nu tänkte jag faktiskt att jag ska göra en lite lunch. För jag har faktiskt inte ätit lunch än, jag har bara ätit frukost. Och ja, det var länge sedan och nu är klockan 16:11. Jag är inte så hungrig än faktiskt, men jag tänker att jag ska först äta pizza. Sen till kvällsmat ska jag äta sån här kyckling, typ enchiladas eller vad det heter. Jag fick smaka på det i förrgår, det var jättegott. Så här har vi en halv pizza som jag ska äta upp. Jag tror det bara vänta en och en halv minut. Oh shit, inte vet ni vad som är dåligt med den här kameran också, vilket jag hatar av hela mitt hjärta. Det är att batteritiden så slut typ så snabbt. Okej, så nu, jag vet jag vloggar skit lite idag, men ändå. Nu är klockan 19:19. Jag ska fixa lite gott käk. Santa blir bra, det är gott. Jag tänker typ såhär tacobröd, sån här tortillas. Fast med såhär kyckling i. Den är ganska stark, men den är riktigt god. Jag vet inte, men är det bara jag som tycker att den här nya Fanta-texten är sketful? Här har vi en rejäl laddning med gurka. Nu undrar varför jag är så himla typ inaktiv på YouTube. Så är det för att det är jättemycket med skolan just nu. Det är så här. Det är väldigt mycket kvar som jag ska liksom hinna göra innan sommarlovet. Det är ju bra att ha så här i tanken att shit, jag måste nog jobba på. Så jag vill ta med mig lite matte hem och lite... Nej, engelska har jag inte tagit med mig hem, men jag kommer jobba på det på datorn. Så att... Men nu tror jag ska äta upp det här och gurkorna. Men så ses vi sen. Jag vet inte riktigt om jag kommer kanske kunna blåsa. Alltså det där hände innan idag också. Jag orkar inte med det där igen. Jag får hjärtattack varje gång det händer. Men i alla fall, nu ska jag...
chilla på det. Jag kom på att ni ser ju att det är liksom bra grafik på den här kameran. Men alltså det är väldigt bra liksom upplösning och sånt där. Alltså du vet, det blir väldigt fina bilder och videos och sånt där. Men det enda som tycker suger med den här, det är ljudet. Så jag ska se lite sen om man kan fixa någon så här, något bättre typ så här mikrofon eller någonting. För jag köpte den här på Elgiganten och då sa de att man skulle kunna sätta dit en liten mikrofon typ. Men jag vet inte riktigt. Vet inte riktigt om det är någon sanning i det eller inte, men nu ska jag ta på studsmatta, så jag vet inte riktigt hur jag ska kunna filma samtidigt, men det löser sig. Men det löser sig. Först kör jag 3, sen 4. Förhoppningsvis. Det var 3, nu försöker jag 4. Hörni, någonting som är askul att göra. Det är lite läskigt i början, men det är skitkul. Jag vet inte om ni kan se. Men det är det här. Det är kul. Okej, så var den roligaste grejen jag på en studsmatta. Det här är fett kul. Jag gick in och glömde kameran. Tack så mycket för att ni kollat. Lämna gärna en like om ni tyckte det var bra. Och prenumerera gärna för mer videos. Så ses vi sen. Hejdå!